vi ska göra någonting tillsammans nu som mest kommer att ske inuti ditt huvud. Jag skulle vilja att du blundar. Så behåll ögonen stängda ända tills jag ber dig att öppna dem. Oskar, om du är snäll och välj ut den, peka på den. Okej. Och så stänger du handen om den. Bra. Alice, är du snäll och håller fram din ena hand? Handflottan uppåt. Ja. Alltså hade det bara varit du hade jag varit mer trygg nu när jag vet att Gustav är med i det hela. Det du kan lita på mig. Och du ska gå framåt. Nej, det är bra. Stå som du gör. Gustav. Ja. Jag placerar någonting i din hand nu. Ja. Och så vill jag att du försiktigt stänger handen om det här. Försiktigt stänger handen. Bra. Ah, okej. Okay. Stäng handen. Ja. Yeah. Så stänger du handen försiktigt. Slappna av. Man håller det här föremålet. Bara i din fantasi nu. Mm. Så vill jag att du föreställer dig hur det här föremålet växer inuti din hand. Okej. Okay. Så omsätt den här tanken till praktik. Alltså verkligen känn hur föremålet växer, nästan pulserar. Hur det dras ut åt ena hållet, ändrar form och blir hårdare och vassare. Mm. Kan du känna det här? Ja. Om du skulle beskriva för mig och Gustav nu hur det här föremålet känns. Om vi börjar med, är det ett hårt eller ett mjukt föremål? Det är ett hårt föremål. Skulle du säga att det är runt eller kantigt? Det är kantigt. På enas, ja, kantigt. Lite runt, men kantigt. Alltså om du skulle beskriva, om du skulle göra en gissning vad du håller i just nu. Vad skulle du säga att det här är för någonting? En nyckel. Bra. Mm. Du kan vända handen och öppna. Mm. Och så slappnar du av. Mm. Slappnar av. Okej. Okay. Och du kan öppna ögonen igen. För första gången, Gustav, om du öppnar din hand. Vad var det för något objekt du valde att fokusera på? Nyckeln. Vad var det för något objekt som Alice höll i? Ett mynt. Det är myntet. Nej. Jo. Men däremot höll jag i den. Nej, jag har stått där hela tiden. Jag har stått där hela tiden och hållit den här nyckeln, lova. Vad tror du att det är för någonting? En kork. En kork. Du kan öppna handen. För dig nu är det här väldigt konstigt. Det har inte hänt så mycket, eller hur? Nej. Utan du har föreställt dig att du har haft någonting i handen. Men kan du berätta vad det är som hände? Du fick ingenting i handen. Fick jag inte? Nej, det var helt tomt. Men du hade bara fantasi. Och vad höll du i? Ja, vinkorgarna här. Va? Lyssna, Gustav, lyssna på mig. Jag fick en nyckel i handen. Det var en sån nyckel, det vet jag, man känner igen de nycklarna. Fast den hade jag. Såg du? Ja. Du tittade att han la på myntet i min hand. Jag förstår kände inte. Kände du någonting? Jag kände. Ja, du kände att det var något i handen. Ja. Ja, du kände korken. Ja. Det var en kork. Det var inte en kork. Det är roligt att du inte tror på det. Jag tänker att du har gjort upp med honom nu för att ni ska lura mig. Men, nej, nu är det här kul längre. Kom, Gustav, nu går vi hem.